välkomna till min första fyndig superbilligt video. Yay! Det kommer komma fler för att en kompis till mig och min mamma har också beställt massa saker från fyndig superbilligt, från en app, ni vet. Som jag och mina systrar ska öppna i en paketroulett. För att det var väldigt uppskattat när vi gjorde det. Så att nästa gång kommer vi i alla fall att öppna paket från fyndig superbillig. Så det vet inte jag vad det är i de paketerna. Och vi ska filma den videon om 2 veckor tror jag ungefär. Men jag har beställt lite saker själv. Jag kommer inte riktigt ihåg. Det var bara för att jag ville testa. Så att jag har fått jag har 9 stycken paket här. Såna här små paket här var jag till. 9 stycken små paket här. Sen är Anton just nu och hämtar ut 2 stycken paket som jag hade fått avier på, så att jag antar att de är lite större då eftersom de inte gått ner i brevlådan. Så att de ska jag öppna idag. Det blir ingen sån här jättestor haul, men det blir några paket i alla fall. För att ni är väldigt många som har velat se en video när jag shoppar ifrån, så här är den. Jag ska bara hämta en sax. Och jag har faktiskt inte bara beställt massa band. Ni vet, när jag öppnat så här Wish-videos och sånt, så bara, eller öppnat Wish-videos, alltså gjort Wish-videos, så är det så här, hälften av alla paket är ju liksom band till mina rosetter, men det tror jag inte att det ska vara nu. Kanske något band, jag vet inte. Okej. Första paketet här då, det är mjukt. Ja! En sån här typ spot-BH, eller om man säger, en topp. Alltså det här, just den här sorten, alltså jag använder aldrig något annat än den här. Alltså det är fan bevis, kolla, ni ser jag har den på mig. Skönaste, bästa ever, alltså kostar det typ såhär 20 kronor eller någonting. Men jag ska försöka, jag vet inte om man kan länka, så det är bara en app. Jag vet inte om man kan länka till saken i sig i beskrivningen. Kan man det? Jo, men tack Anton. Nu kommer Anton med de paketen som han har varit hämt ut. Som om inte dig här gick ni i brevlådan då, eller? Ja, vad fan. Ja, det här är ju band, känner jag. Fuck. Men, vad var vi? Jo, men det verkar som att det ska gå att länka. Man kommer inte kunna öppna länkarna direkt i webbläsaren, utan man måste ha appen nedladdad för att kunna se grejerna. Men jag ska försöka länka till alla saker om de finns kvar. Det var ungefär en vecka sedan jag beställde allt, så det gick ganska fort att få alla grejer faktiskt. Men den här rekommenderar jag verkligen. Nu öppnar vi nästa paket då, som jag kände att det här kommer vara band. Jag trodde att jag nästan bara beställde band från eBay, men jag kunde inte låta bli, alltså kunde inte låta bli testa att beställa lite band. Ja, perfekt! Mörk lila, för att jag tog nämligen slut på mitt andra sånt här om dagen. Så att skitbra faktiskt. Öppnar vi ett minilitet paket. Alltså är det ens något i där? Det känns typ som att det är tomt. Oh. Det var massa små påsar i den här påsen. Eller massa, nu överdriver jag, det var en. Det var en liten påse i den påsen. Med en piercing. Ser man ens eller? Ja. Ja, en liten piercing var det i alla fall där i. Ja. Till litet paket här då. Oh my god, ja! Såna här ögonbrynspenna. Fuck! Vad mörk den här var. Nej, okej, det var den inte när man målade. Alltså de här som jag har tidigare köpt, de här på Wish, ögonbrynspennor, alltså de är så jävla bra. Just idag har jag faktiskt använt Anastasias, men annars, alltså till vardags ofta, så använder jag pennor från Wish, eller numera fyndig då. Riktigt jävla bra och extremt kall färg, för jag vill ha väldigt kall färg på mina ögonbryn och skitbra. Nästa lilla paket. Gud vad mycket små grejer. Oj. Okej, den här grejen kan jag inte visa er, fuck, för att det här är till, fy fan vad äcklig. Jo okej, alltså,
Fan, jag vet inte om jag ska göra detta på prank på er eller om jag ska pranka någon annan. Okej, skitsamma. Jag visar vad det här är nu. Det här var egentligen tänkt som att jag ska göra en prankvideo. Så då kan inte jag sitta och berätta det här nu. Men nu gör jag det. Det funkar på dem det gör. Om ni har sett den här videon så kommer ni förmodligen inte gå på det. Men annars så, ja. Det är i alla fall en låtsastunga. Ja. Låtsastunga. Mer än så behöver ni kanske inte veta. Jävla skumt. Nästa. Oj. Yep. Och här har vi också fake blod, sånt här man typ har i munnen och jag vet inte om man tuggar sönder dem eller vad man gör. Men ja, det var också tänkt då som ett litet prank. Ja. Kanske jag och någon av mina lilla systrar kan pranka mamma med det. Hoppas att inte hon tittar på detta då. Ja, hon säkert det. Ja, en till ögonbrynspenna. Alltså ni ser ju, jag har ju problem just det här att jag beställer flera stycken likadana saker. Men den är väldigt bra, ska jag säga er. Så, Okej, det här är glitter, ser jag. Öppnar vi. Alltså, det här glittret har jag tidigare beställt från Wish. Alltså, det är det bästa typ glittret. Alltså såhär, lösglittret jag har haft som ögonskugga. Skitbilligt, finns i massa fina färger och extremt pigmenterat och väldigt fint. Alltså fy fan vad jag känner att jag har saknat att öppna såna här paket. Det är så härligt att vara tillbaks. Jävlar vad fint. Kolla här, massa små blommor. Väldigt oklart vad jag ska ha dem till, jag har ingen aning. Men kolla. Oj. Gud, så fina. Nästa. Yay! En vit sån här också. Alltså jag lovar er, de är verkligen asbra. Alltså det, efter man har börjat använda de här, man kan fan inte på sig att jag får panik om jag har på mig en vanlig BH. Alltså panik. Och det här är sista paket nu. Alltså det känns som det är typ någon slags bok eller någonting, jag vet inte. Men fan. Aha. Lösnaglar. Ja, det är alltså för fan vad det är skumt med fokusen när det är så mörk bakgrund och så kommer något ljus. Bara, woho, ser man ens? What the fuck, vad händer? Alltså vad fan händer? Ja. Det kanske jag skulle tagit på mig. Ser ut som jag grävt en grav precis när mina händer, men vad fan. Men det var i alla fall allt som jag hade beställt just nu ifrån Fyndig. Alltså alla de här grejerna kom idag och jag beställde för en vecka sedan, så att jag har beställt mer saker då som inte har kommit än. Och en del saker har jag beställt och mamma och en kompis till mig då som ska vara med i den här Fyndig-rouletten. Ifall ni vill också ha fler videos där jag gör som nu, alltså bara beställer saker till mig själv och sitter och öppna, så får ni jättegärna tumma upp den här videon så vet jag det. Och som sagt, det kommer komma en fyndig roulette, så att ni vet. Men glöm inte att prenumerera på min kanal och så syns vi i nästa video. Hej då!